Idol. Hej. Tjena. Hej. Hur är läget? Det är bra. Vem har vi framför oss? Sebastian Olsson från Norrtälje. Vad ska du sjunga för oss idag? Thinking Out Loud av Ed Sheeran. Perfekt. Så det är bara att köra. Ja. Ja. When your legs don't work like they used to before, and I can't see before for your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And all the night we'll be loving you till we're 70. And baby, my heart can still feel as hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe just a touch of my hand when me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now. Take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. Thinking out loud, maybe we found love right where we are. Det är bra att du klappar själv också. Det betyder att du är nöjd, eller? Ja, ja. Du besitter ett instrument och något mystiskt. Och det gillar jag. Mm. Så om vi ska rösta så kommer mitt svar bli ja. Ja, nej, det här var jättebra. Härligt. Vi ser fram emot. Säkerhet. Säkerhet i rösten absolut älskar vi. Ja. Absolut ja, Sebastian. Mm. Det ska bli så spännande att följa dig. Tack. Förvandlas du på den här slutauditionen till något ännu mer? Nu måste du bara ta plats. Ta plats. Okay. Ta plats. Ja. Lycka till. Ha det bra. Hej då. Hey.